Ämnet fall och fallolyckor är en ständigt aktuell fråga inom vården och omsorgen om äldre. Många äldre ramlar och skadar sig illa, ibland så pass illa att de aldrig återhämtar sig. Det är dessutom ganska vanligt att äldre dör i sviterna efter en fallolycka. Problemet diskuteras på bred front, både nationellt och lokalt. I Nacka kommun i Stockholm har man valt att erbjuda invånare som är 65 år och äldre att gå en kurs som kallas Balansskolan. Den är gratis och handlar om hur man på olika sätt kan förebygga fallolyckor. Ämnet för dagens podd är som sagt fallolyckor och den handlar också om förebyggande åtgärder och resultaten av Balansskolan. Podden är inspelad på Nacka Seniorcenter Ektorp och ljudet är en aningen sämre än normalt. Jag som leder podden heter Kristin Breitenstein och jag är kommunikatör på Nestor FoU-center. Idag har jag med mig 2 personer i podden som vi faktiskt spelar in i Nacka på Nacka Seniorcenter Ektorp. Och jag har med mig då Kerstin Seipel, utvecklingsledare inom aktivt hälsosamt åldrande och du är också fysioterapeut, Nacka kommun. Välkommen. Tackar. Och Karin Högstedt som är fysioterapeut och projektledare på Nestor FoU-center. Karin har gjort en utvärdering av Balansskolan som nyligen blev färdig. Välkommen du med. Tack. Hörrni, Karin och Kerstin, först och främst det här med fall och fallolyckor. Hur vanligt är det och vilka risker finns? Karin? Ja, det är ju vanligare när vi blir äldre att vi får en ökad risk att falla jämfört med när vi är yngre så att säga. Man ser att av de som faller så är det en större andel som är äldre helt enkelt. Var tredje person över 65 år faller. Hälften drabbas av fallskada på något sätt och då 5-15% är det då allvarlig skada. 1000 personer dör, drygt 1000 personer dör per år på grund av fall och då är det främst då äldre som drabbas. Och det handlar ju om att vi blir skörare när vi blir äldre. Vi kanske får försämrad syn, vi kanske får svårare att utföra olika saker, reaktionsförmåga och så vidare, med yrsel, smärta, olika svårigheter som gör att vi blir mindre aktiva och därmed begränsar oss och inte tappar styrka helt enkelt. Gentemot om vi då skulle fortsätta att vara mer aktiva. Jag tänkte bara på det du sa Karin om hur många som faller. Jag brukar ställa frågan på Balansskolan om vad man tror är vanligaste dödsorsaken. Vilken olycka som man tror är den vanligaste dödsorsaken eller har den vanligaste dödsorsaken. Och då jämför jag det med trafikolyckor. Och där man ibland, nu börjar de ju förstå oftast att det handlar kanske om att fallolyckor är lika vanliga. Men nu är det så att det är dubbelt så många som dör av en fallolycka än i trafiken. Kerstin, varför valde ni i Nacka att starta en balansskola? Det finns ju någonting som heter öppna jämförelser som SKL producerar. Och där finns det då en parameter som är höftfrakturer för personer över 80 år. Och tyvärr så låg Nacka väldigt högt där. Och det tyckte vi ju inte var särskilt roligt. Så att det bestämdes ju att det måste göras någonting. Nacka är också en trygg och säker kommun. Certifierad för någonting som heter Safe Communities. Och där man då jobbar skadeförebyggande. Och identifierar riskgrupper. Och det är ju då barn och ungdomar skadar sig i ganska hög utsträckning. Men även då äldre. Så det var så det hela kom upp. 2007 startades då ett projekt som hette I Nacka står vi stadigt. Och utfallet därifrån var väldigt positivt. Och 2009 sen så startade Balansskolan i den nuvarande form som den är nu. Och vi har 4 kurser per år och de blir fulla hela tiden mer eller mindre. Så att det finns ju ett intresse
ifrån kommunens seniorer, definitivt. Så Balansskolan är inte ett projekt utan det har alltså den här, vad heter den här första du sa? Projektet. I Nacka står vi stadigt. Just det. Ja. Det har implementerats och blivit Balansskolan. Ja, just det. Precis. Vad gör ni på Balansskolan? Vad erbjuds de deltagarna för typ av aktiviteter? Ja, vi träffas 3 gånger, 1,5 timme långa sessioner, eller vad man ska kalla det för. Vi erbjuder föreläsningar omkring då alltså riskfaktorer och sen även då vad man kan göra preventivt. Man får pröva på lite olika aktiviteter. Vi har qigong som man får pröva på. Vi har ofta stavgång och även gymnastik med både styrke- och balansinslag. Och vi bjuder också in, vi har samarbete med vårdcentralerna. Så vi bjuder in gästföreläsare, det är då arbetsterapeut som pratar om miljön och närmiljön och hjälpmedel som man kanske behöver. Vi har också en dietist som kommer och pratar om kosten och vad man ska tänka på när man blir äldre. Det ändrar sig lite med ämnesomsättning och så vidare och hur man tar upp näring och så vidare. Så att det trycker man på väldigt mycket och också att man måste äta ganska ofta, kanske lite oftare än vad man har gjort tidigare. Vi har också en sjuksköterska som kommer och pratar om medicinering eller mediciner ska man väl säga och deras påverkan på balansen och fallrisk då. Till exempel. Spännande. Hur bjuder ni in? Hur når ni de här personerna? Ja, vi annonserar i lokala tidningen Nacka Värmdö-Posten. Det är det enda vi gör i dagsläget. Karin, vi går tillbaka till din rapport här. Du har utvärderat Balansskolan. Berätta lite om den här rapporten och vilka resultat du har fått fram. Ja, vi fick ju uppdrag att titta på vilka är det som söker sig till Balansskolan och hur är deras inställning och vad har de för agerande innan Balansskolan och vad har då kursen då möjligtvis fört med sig. Hur ser det ut efteråt helt enkelt. Och där har vi ju sett att de som söker sig till Balansskolan, många av dem är intresserade av träning, har tänkt på att börja träna för att motverka fall. Eller är redan igång med att börja träna. Så att man kan ändå se att det är en aktiv grupp på det sättet. Men det är samtidigt en spridning mellan personer som har ett mer stillasittande livsstil och personer som är lite mer aktiva. Så just målgruppen, där finns det en spridning i det. Och också att det är hälften nästan precis som har fallit och då hälften som inte har fallit. Och det är ju ett av de målen som Balansskolan har, att vända sig till båda grupperna för att också, som jag förstår det, försöka fånga personer så tidigt som möjligt så att man inte ska behöva ha fallit för att komma utan även tidigare. Och så ser man att den övervägande delen är kvinnor och också att det finns en spridning i ålder. Och det man kan se från resultaten, det är att många har tagit till sig med träningen och att fler tränar efter det att de har gått kursen. Och det är ju någonting som man kan se som positivt för att det är ju ändå 3 tillfällen som Balansskolan är 1,5 timme. Och självklart så behöver man kanske ha en viss motivation till att sätta igång. Men det är ändå så att Balansskolan efter kursen så är det då fler som tränar helt enkelt. Man får lite skjuts. Men hur långt efter mätte ni efter att Balansskolan hade slutat? Så att säga, sista gången? Ja, vi mätte 4 månader efter det att kursen hade slutat. Kerstin, har du någon kommentar till resultaten? Är du förvånad eller är du nöjd? Absolut nöjd. Väldigt positivt resultat. Väldigt roligt att se att det håller i sig så pass länge. För det är ju det man undrar när man så att säga lämnar gruppen. Vad kommer att hända nu? Kommer man att göra någonting av det här? Eller har man bara tagit till sig informationen och så kanske man glömmer bort. Eller inte tänker så mycket på det. Men det visar sig att det gör man. Och det jag tycker är ett jättebra resultat. Självklart, 100% är alltid bäst. Men jag är verkligen nöjd på resultatet och det känns motiverande att fortsätta med kurserna.
Kan ni se i statistiken nu i de här öppna jämförelserna eller hur ni nog mäter att balansskolan har effekt, att det blir färre höftfrakturer eller vad det var i kommunen på de här 10 åren som det här nu har hållit på, eller mer än 10 år? Det är ju egentligen mer än 10 år. Men äntligen, höll jag på att säga, kan man utropa när man tittar i den sista öppna jämföraren och just på den här parametern då, höftfrakturer på kvinnor över 80 år, så har ju det minskat. Det har minskat så pass mycket så att vi fick gul färg istället för röd. Så att det är inte bara siffermässigt. Men jag har sett att det har minskat siffermässigt, men nu var det även så att vi var nere på gula siffror, och det är ju jättehärligt att se. Sen vet man ju inte exakt vad det är som har gjort det här, men Nacka har arbetat länge, som du just sa, med fallförebyggande insatser, och det tar tid innan man ser resultat. Det går tyvärr inte över 1 år eller 2, utan minst 5 år får man nog räkna med att man ska kunna se sådana här resultat. Sen kan man alltid se resultat på att riskfaktorer minskar. Men just att det faktiskt också har lett till att höftfrakturerna har minskat i Nacka kommun är ju jättepositivt. Väldigt glada för det. Karin, hade du någonting du viftade här? Ja, precis. Nej, men jag tänkte på det här med, man kunde också se att efter kursen så var det färre som hade fallrädsla så att säga, och begränsade sig i sina aktiviteter. Och också att man var mer medveten om sin fallrisk och också värderade sin fallrisk som lägre jämfört med innan. Så det är flera olika små delar som gör att man kan ana att det finns en mer medvetenhet där. Men däremot så var det kring andra saker än träning, så var det de andra delarna som ingår i balansskolan med föreläsningar och så vidare. Så var det, man var mer medveten om dem. Men däremot så hade man inte använt sig av de åtgärderna. Det är ju någonting man hoppas att personen ändå tar med sig. Och de åtgärderna, vad var exempelvis det? Se över sina läkemedel, se över sin boendemiljö, att inte grejer att snubbla på och sådana saker då. Kerstin, i Nacka nu då, nu har ni hållit på med det här ganska länge, eller länge får man väl säga, med fallprevention med den här typen av aktivitet. Så då kan man gissa då att ni kommer att jobba vidare med det här då, eller? Vad tror du? Och då säger jag en ren gissning, för det är inte du som beslutar, förstår jag. Nej, men. Ja, absolut. Nacka är ju också gått med i någonting som kallas för Covenant on Demographic Change, som är en europeisk sammanslutning eller överenskommelse mellan regioner och kommuner, där man då har sagt att man ska arbeta för en åldersvänlig miljö. Och Nacka håller på och bygger stad, och att vi har med det här tänket i det hela. Mer tillgänglighet, och att man tänker till lite extra också för att motivera till rörelse i miljön är ju jätteviktigt. Så att det blir ju på lite bredare front. Om man bygger in det i planering, fysisk planering, samhällsplanering. Det är redan lite inbyggt så att säga, men ännu mer då. Det är tanken. Så att det förutsätter ju att man kommer att fortsätta att arbeta med fallpreventivt och framkomlighet och tillgänglighet. Det blir en tydligare strategi alltså från kommunens sida. Ja. Över alla förvaltningsgränser. Ja, precis. Så. Exakt. Kan man ge tips till andra kommuner som skulle vilja starta någon form av fallförebyggande aktivitet, tänker jag nu på, mer den här typen av balansskola då? Kan du ge några tips på det, Kerstin? Jag tror att det är väldigt bra att samarbeta med vårdcentralerna. Att få med från de här bägge budgetposterna så att säga. Och att man ser att det är en gemensam ekonomi i slutändan. Det är klart att insatser kostar, men det kommer också betala sig tillbaka. Men som sagt, det går inte på en valperiod så att säga heller, utan det tar lite längre tid. Men att man vågar satsa på det och förstå att man får tillbaka. Ja, men då återkommer jag till den näst sista frågan här. Vi återkommer till fall och fallolyckor rent konkret. Kan ni ge några tips på hur man minskar fallrisken för äldre, förutom då att starta en balansskola med mer vardagliga tips för den som är nyfiken?
Ja, fysisk aktivitet, som sagt, styrketräning och balansträning. Det går inte att komma ifrån att styrketräningen är väldigt viktig. Att man måste ha en viss styrka i benen. Det har man också sett att det krävs en viss procent av ens kroppsvikt helt enkelt i muskelmassa för att man ska veta att man har en minskad risk för fall. Och balansträning, det är färskvara, det måste man öva på hela tiden, och det är nämligen så att man producerar nya muskelceller och andra celler hela livet, så att det går att förbättra. Vi pratade här lite innan vi satte igång det här samtalet när vi började spela in. Hemmiljö och stress hade ni någonting också om. Just det. Ja, men att man ser över sin hemmiljö, att man kanske sätter upp någon lampa om man går upp på natten, vilket är ganska vanligt när man blir äldre. Att man kanske har någon lampa som går på när man rör sig. Man ser över att vägen ju då ifrån sängen till toaletten, att man, även om man så att säga är van vid sin matta, men definitivt säkra den, att man inte kan halka på den eller snubbla på den, eller helt enkelt ta bort den om det skulle vara så. Att man har en bra kanske ledstång i trappen och sådana saker. Men också att man, och det som du var inne på här med näringen, men också att man dricker vatten eller dryck helt enkelt lite mer än man kanske tror att man behöver. Det är stor risk att man blir uttorkad eller får vätskebrist när man är äldre, och då mår man inte bra. Och också det här att man, om man tittar på de här 3 komponenterna som utgör risk, alltså det personella då, vad gör jag med mig själv, alltså med mediciner och träning och matintag och hela det här. Också vad man har för skor på sig är också en väldigt viktig faktor, att man går gärna och kanske tar på sig mystofflorna utan hälkappa och som är lite för stora och som är lite sladdriga, och de ger inget stöd, tvärtom så kan de vara en väldig risk. Men att man då tittar också på sin miljö och även då i vilken situation man är i. Alltså man stressar, ska göra massa saker samtidigt, då kan det hända också. Så att man tänker efter lite före helt enkelt. Att man inte gör 7 saker samtidigt. De här 3 faktorerna som sagt, personen, miljön och aktiviteten, utgör ju den stora risken. Hur man kombinerar dem så att säga. Och sen att man anpassar sig till sin dagsform och lyssnar på sin kropp. Och inte tror att jag måste, utan att verkligen anpassa utifrån vad man själv orkar för stunden. Ja, och så min sista fråga här. Har ni någonting att tillägga som vi inte har tagit upp? Ja, absolut. Vi erbjuder ju efter man har gått balansskolan, så är det ju inte slut där, utan man får erbjudande om att fortsätta med antingen qigong eller styrketräning som vi har. Qigongen är på 10 gånger, och har man gått balansskolan så får man förtur. Vi erbjuder också styrketräning 20 veckor, 2 gånger i veckan, kallas för ett koncept som vi kallar för EKEN, egen kraft och energi. Det är där man tränar då specifikt de muskelgrupper som man vet är viktiga för att förebygga fall. Därefter blir man också erbjuden att gå någonting som vi kallar för matskolan i grupper på 10-12 personer ungefär, där man får en liten föreläsning av en kostekonom omkring kost och det som är alltså lite mer djupgående då än man har fått på balansskolan. Kerstin, nu har jag sagt här flera gånger att jag har tagit sista frågan, men nu kommer den allra sista frågan, och det har du några egna tankar kring, du som är fysioterapeut, hur man kan utveckla eller kanske förbättra eller förändra någonting i balansskolan så som den ser ut nu, om du själv skulle önska? En sak som jag tänker mycket på är, vi har ju ganska motiverade deltagare naturligtvis. De har ju tagit sig dit för egen maskin, och det är jättebra, och det finns både de som har fallit och de som inte har fallit, så det är också väldigt positivt. Men det är ju den här eviga svåra frågan, hur når vi de som verkligen behöver men som inte tar sig dit, som inte riktigt har den höga motivationsfaktorn. Och en tanke är att arbeta mer med vårdcentralerna, att man kanske kan få
att om man nu inte kanske går någonstans så går man väl i alla fall till doktorn om man inte mår bra. Och att läkarna då skulle kunna ordinera balansskolan som nästan lite som FAR åt det hållet. FAR, vad är det för någonting? FAR, fysisk aktivitet på recept. Och det här är ju både då fysisk aktivitet och information. Bra, då får jag tacka så mycket för att ni ville vara med. Kerstin Seipel i Nacka och Karin Högstedt i, vad ska man säga, Haninge. I Haninge. Vi sitter där nästa år. Tack så mycket. Tack. Nestor FoU-center är ett forsknings- och utvecklingscenter. Vi är 11 medarbetare som dagligen arbetar med att driva och stötta utvecklings- och förändringsarbeten för och tillsammans med chefer och medarbetare i äldreomsorg och hälso- och sjukvård i södra Stockholm. Läs mer om oss på vår webbplats nestorfou.se eller följ oss på Facebook. Musikslingan i podden är gjord av Andreas Wiberg.